It's my turn. Jeg starter. Jeg har ikke. Yes. Uttrykker. Oh shit, en Etemon! Fuck! Shit! I'm screwed! Shit! Och i spelet, hesten Etemon nyers. Han on-play effect. Reveal of top 4. Och att en Beelzmon och som tema när jag är Angenadamon. Så det för allt botten. Ah, okay, is she trash? So you're shooked. Det blir fucking crazy. Ja. Och kan det vara? Är vi så true memory nu? Fri! Nej, kort upp. Lick. Philip. Digimon Card till Hagurumon. Wow! Och så spela. Till. Ja, vad ska vi? Vi tar budget där. Det kan ju och spela med Hagurumon. Han har en play effect att det kan köra cybercore deck med maskin. Och jag kan metal Etemon deck. Wow. Du låter inte tro. Ja, och han tar sig med true. Och så är det att spela och få en tema. Hey. Nice. My turn. Hey. Vi går sen ut. Och är för löpa åt till security vid dem. No, vi har blockat. Han får slätta över. On delusion. Trash 2. Fist 2. Vi får ett memory av den här. Och så trash 3 av det. Ja. Let's go. This way. Ja, det var tjej korslånko. Åh, ett security som är. Och jag kör sån här ner. 4. Och jag lägger av till security. Och jag tappas ner för att träffa 8. Åh, Esper, you poor bastard. Alltså, jag träffar ner. No! Vi kör på natten! Not him again! Och så kommer hästen inte man ut. I just got rid of him! Så här. Ja. What? 60 nu. Ja, okej. Leka några gång. Om minst 2 sekunder. Crazy. This is too soon! It's too soon! Och inte många gånger. Så funkar det. Och så spelas ner inte man ner. Och han har tänkt sig jag kan trasha ett kors för honom trash. Jag trashar sig ner för få. You know it, this guy. Eller här var det värst. Shit, nu är det dilemma, Spæl. Hold on. Du vush på korset. Nej, jag är vush på korset. Nej, jag kör... Shit! Nej, jag gör det inte. Jag bryr inte effekterna. Ja, du fick information. True. Det hade hon till... Ja, jag får ett memory för det är en cyborg ute. Memory maskin ute. Wow! Okej. Nu må jag få tempo här. Så är färdig. Digimon. Oh! Digimon, va? Men... Jag vet inte vad det är bättre. Jag är bättre. Jag verkar bättre med. Jag får spela Mechanormon för 4. Nej! Åh! Digimon. Du kanske Digimon, va? Ja, Digimon är random. 4, 2. Jag do memory timer. 3. 3. Först upp. Så lägger du där. Här. Utvecklas en här. Ett för löpa 8 till security vid Etemon. Ja, men jag tar inte med Mechanormon. Åh nej, du slättar jag inte med. Tror jag. Jag har känt det. Men jag tog inte korst. You know what that means, Esper.
Ja, jag tycker så. Who are you gonna implode? Och jag brukar mot table för trash akta rätt. Ja. Och så det mot turn en. Warp Digivolve mot Etemon. Beelzmon. Jag släppte till Mechanorimon. Spæl. Jabba. Så ja. Det var det. Först. Hej. Här är min Mechanorimon. Tamery. What are you talking about? Tamery. Ja, men jag får flippa i kostar. Och Command, det blir fan. Nej. Vad händer? It's just with the hell, you know. Ja, ska vi ha? Ja. Det är glad. Du glömmer. That's your fault. Det går emot. Värst det, jag må här då nu. Jag går ner nu. Kjem till lock äntligen runt det spärn. Vi kan spela dem. My turn. Ja, det är på det så jag. Och för korra hästen ut. Yeah. Ett ut här. Sås. Jag lägger till security. Äckligt. Ja, och så tappar ner för trasha. Oh my god, helt it jag märk. What is this fucking thing? Så tulliga. Oh my goodness. Jag går just ner Etemon ut. Du swarmar det. Ja, så är det man ska blocka. Jag följer inte ordet helt i vilen. Jo, kanske är helt i security. Logga då. Ja, security, ja. Check the security. Check the security. Yeah. Jag tror det går rätt. Så jag kommer nu. Så utvecklas den här Bitway. Jag vet. Ja. Oh. Det lämnar vi det. Ja. Det är inte man kostar man kan spela, men vi också där vi kan. Jag har inte bröt ju det outcome av lugga alltså men det så det var så där. I take a block as bird. Nej, inte som dig. Okej. Så är färre att lepa av security i Etemon. Ja. Det är lepa av. Så kan vi treasure först. Treasure det första, för två först. Karas temaren. Jordan svart, akkurat svart Digimon eller bara Cyborg Jag Machine? jag gör det nu. Jag gör det nu. Är det Cyborg Machine? Cyborg och jag så kan inte göra det. Nej, det kanske inte. Det ska vara Cyborg och Machine. Okej, jag checkar. Äntligen Esper! 2000! Han dör ju faktiskt. Han dör ju faktiskt. Tyne kommer Esper. Kan vi stå vilja kors till hoppna att det är en Etemon? För vi vill ha kors. Okej. Och så 1, 2, 3, 4 och 5. Yes, jag kommer så en så då så. Resten för nyast. Finally he's here. Ja, men det hände så. Så hände hattar. Äntligen. Och så vill det är
Jag har ju stått att drepa han till han akkurat 1000. Ja. Tyckte opponent's turn, tänkte jag. Ja. Nej, vad gör han? Han gör vi ser dodge. Alltså han blir plus 1000 per Etemon och i trash. Det är tror jag kan nu. 13 så. Så han är 13 000 tunderna. Men han dör. Så kan det dit inte vara en Digimon där. Och Clever. så är det här man ska näka spalter så kanske det var. Ja, det kanske spelar inte några. Så är det här två först. Ja, det är game over anyway, ja. Ja, men det är en mat det blir väl lite lättare. Ja. Så vi gör bättre. Men akka medlet man akka kommer ut. Digimon Swords. Och inte bara det. Ta är om det var Swords som ut. Jag vet inte vad var. Så släpper jag få 2 Etemon. Nej! Inte 2 Etemons. Optimal play. It's my turn. Så gå ahead och blasta tar. Då 5 manager med. Oh, I will. First of all, I will. If a Digimon isn't here, 4-3. Och sen tar han övergnar, första kors upp. Och if I trash 2. Ja. Och sen trash is by 8 memory. Cool. Det kan vi göra. Oh shit, jag glömde läppa av i hästen så inte. Dang it. Det är skulden. Och så brästa ner och ta grund. Och så har vi näga value. 6. Så mitt powerplay is... Beelzmon. Det utvecklas den här. Yes, först upp. Och ta hand överglar, eller en överglar, trash 2. By 8 memory. No! Jag fick ju lägga all 8 memory. If 8 memory är rätt, så heter jag inte trash, nej. Det var planlagt, men hetta var inte planlagt det för, okej? Jag hade inte planlagt. Ja, det var once per turn. Nej, hettar gör det ta utveckla till sin här och så utveckla åter. Det är det samma effekten. Ja, åter. Ja. Och jag kan just för en bröst. Ja. Ja, jag glömde lägga av i en swishrond där. Det är skuld. La boja kan det. Ja, här då. Det är spel också. Nej, här är nog. Okej, det är inte. Men jag löper ju till security och i trash 2. Nu har vi 20. Så jag kan släppa an till en Etemons. Ja. Jag släpper an till en Etemons, Esbjörn. Nej, men Etemons. Boom. Okej, då så jag. 1, 2, 3, 4, 5. No! Kan det dreja kvarste? Ett extra security attack. Visst ja det. Kör det heller. Och så brukar man Jag vet aldrig. Navarskat. Jo, jag brukar man timer för sätta. Ja så. Nej, check security. Och så Eller kan jag säga det? Vill du blocka? Ja, jag ber då. Så att jag ska blocka eller är man för att blocka om oss, ja. Sprungen ner så. Hur snäck DP är det när mittast så där? 5000. Han så det är shoulder. Ja, är för
Nå, där är Jöknen. Yeah. Tips. Sätt ju aldrig det. Jag ska ha 1, 2, 3, 4, 5 checks. Hej. This is bad. Är det på security? Ja, han har några effekter så vi går inte. Nej, jag har inte känt. Ganska vanligt. Ja, blocka då. Det här kunde gå för det. Alltså du har ja, så är det om du har en gun som kostar 8. Kan för effekter göras ner mitt och stanna bra. Perfekt. Ja, jag vill lägga Iron Gate. Han är ett inherent och tar i like boss kan trasha top kost. Titta. Do you block? No, vi får så jag kan se det där. Mission off. Oh my goodness. Vilken lätt man. Spändes drop Etemon socker. Ja, alltså. Trycken, han är kär som man ska vara. Han åker det här som man ska vara. Men vad ska det spela? Vad ska det inte åka ska vara? If I brukar kors som heter Jack, Raid. If I 2 memory. If I brukar 10 memory. Nästa min låtsna eller? Utvecklas ner för 3. Ett kors upp. Och så trash i 2. Och jag trashar en, oh my goodness, i första plan jag trashar en Beelzmon på 1 memory. Och så trashar jag Etemon här, där han trashar över däck, kan trasha 3 mera. Och of course, jag trashar en här, och en fucking Beelzmon! No! Vad är det som visst då det? Jag kan spela! Jag kan spela det! Jag kan spela det mot sneer! Nej! Oh my goodness! Oh! Fan, kan du spela? Oh, it's not over yet! Oh ja, jag ska inte få en Demon Lord att det touchas ner, att det har inte något. Holy fuck, är det helt Hej då. Holy fuck! Oh my god! Okay. Hej då, det är memory. Det blir bara via här. Det är sån där. Turn to the enter. Oh, jag spelar sin nya spel. För 2. Oh my god, är det ju helt någon? Det fick mig så här. Alla bära unfair. Och if I brukar effekterna så för att slätta en Digimon Card för reducera ett Digivolution på 3 och ta över till den här. Och det tar kort upp. Och vidare trasha sig. Nej, det är just han failar för. Jag släppte in you know, you big boy. It's the big boy. Alltså tant big boy som jag kan göra. Jag vet alla vad tjejer för. Jag släppte Etemon. Ja, vad är det köp tjejer släppte han? Ja, jag brukade det effekten gener. Jag släppte min Beelzmon för YouTube. Ja, plus next reduction Digivolution reduction är det. 3. Det ska kosta 3. Shit. Så är det haft nu. Men ja, sure. Jag har skuld i chatten till Etemon vi plockar även där men vad vet han då? Ja, kanske. Hej. Too late. Ja, så live vet det. Vilken häxa som går här. Holy fuck, han har sjuk runt det. Han har sjuk runt det. Alltså jag hade gjort trutcha runt vid ögonen där. Det var ska dricka sig men jag fick det kort upp. Hej nog för att slättas där. Nej, inte det går. Ska tvätta kort du. Skud. Ja, det är börjar bara så alltså till att du gör det runt där och så ska du bara wipa där. Oh my god. Nej, alltså jag börjar men så freaking plus by me. Det blev bara mig fucka den bästa fucking korsen för det som är trash. Oh my goodness. Kan jag ju under här?